hit kommentator i London är Bengt Grive och hans bisittare är förre svenske mästaren Roger Andersson. Direkt efter matchen Sportnytt. Här är Wembley utanför London. Och här ser vi Frank Bruno. Det är en arena från 1930-talet, nedslitet men fortfarande trivsamt. Ligger mitt emot stora Wembley fotbollsstadion och tar 10 000 åskådare. Men jag tror inte mer än 5-6 000 som har kommit hit ikväll. Frank Bruno i ringen, 101,9 kilo vid invägningen klockan 13 idag. 101,9 kilo. Lillen Anders Eklund vägde exakt 110, alltså 8 kilo mer. Här är det väldigt varmt här inne, och det är det utanför också. London har en så kallad indiansommar nu med 25-26 grader. Och det har gått nu 2 förmatcher och det är alltså klart för den stora. Och vid min sida har jag Roger Andersson, 6 gånger svensk mästare i tungvikt. Och svenska flaggan, blått och gult, Anders Lillen Eklund, Leo Vainonen före. Och det buas. Här är det alltså, vad ska vi gissa på, 400-500 svenskar. Ska hoppas att de kan höras lite grann. Bruno är förresten mycket populär boxare i London. Han kommer från Wandsworth, södra London, och från början från Jamaica. Ja, Roger Andersson, hur tror du att den här matchen kommer, jag behöver inte tippa, men hur den kommer att gestalta sig? Jag tror först och främst att de tre första ronderna är de absolut avgörande, och att den som tar kommandot i de ronderna kommer förmodligen sen att stå som vinnare, som segare i den här matchen. Jag tror också att det är en förutsättning att om Lillen ska vinna att han kan få igång sin raka vänster, sina raka slag, och kan hålla honom på avstånd och därigenom då föra matchen. Och båda grabbarna tänker försöka föra matchen. Jag tror att båda två kommer att satsa på början av matchen och få in sin typ av boxning för början. Får vi nationalhymnerna? Gamla du fria, och så följer God Save the Queen. Thank you.
Ja, Lillen ska alltså upp för att försvara den Europatitel i tungvikt som han erövrade i mars i Köpenhamn genom att knocka Tanksa från Norge. Den här matchen har blivit uppskjuten två gånger. Nu blir den av. Äntligen, säger båda boxarna. Frank Bruno har tagit av sig. Och ni ser hans nakna överkropp och massiva muskelmassa. Vältränad, och där kan vi ana att det finns mycket muskelbygge, tyngdlyftning och liknande saker. 100,9 kilo. Tre man i ringen. Två vita och en brun. Den bruna heter Bruno. Den stora heter Lillen Anders Ekland. Den tredje heter Frans Marti, ringdomaren, och kommer från Schweiz. Matchen är avsedd att gå i 12 ronder. Och det är inte många som tror att det kommer att bli poängseger här åt något håll. Eller oavgjort, inte Roger? Nej, jag tror som sagt på att på Lillen tag genom i början av matchen, kanske han till och med slår ut honom innan den tredje fjärde ronden. Han ska framåt alltså med mycket rak, tung vänster. Ja. Och ligga hela tiden steget före och kunna mata honom och driva honom i ringen framåt hela tiden. Lillens taktik eller boxning är väl ganska enkel. Men för den är då bara att hela tiden ligga före. Frank Bruno å andra sidan måste på något sätt komma under Lillens raka slag och arbeta kanske lite grann inifrån. Ja, Lillen har en räckvidd som så kan han sköta sin jab och långa vänster, så ska han möjligen kunna hålla Bruno ifrån sig. Ja, Frank Bruno har ju inte gjort tjänsten att vara blicksnabb i något avseende. Även om hans kroppsyta är väldigt imponerande. Han är ju enormt muskulös för att vara en boxare. Ja. Jag tror aldrig jag har sett en vad kommer man tänka på? Sonny Liston möjligen när det gäller överarmar. Ja, i och för sig de här George Foreman och Ken Norton var ju enormt. Norton, just det. Här kan man säga att Bruno också har mycket kraftiga ben. Hans lårmuskler. Oj, ja. Om du jämför med Lillen, Lillen har smala ben jämförsvis. Men ändå väger Lillen 8 kilo mera. Ja. Och då ska ni veta det, ni ser det, att han är betydligt längre. 1,97. Bruno 1,90. Och här är den blonde, gråhårige schweiziska domaren, nu skymd av Leo Vainonen. Lillen är väldigt vältränad, det måste jag säga. Även om man kanske det första intrycket inte är det. Jaha, då är det klart för den första ronden. Frank Bruno vann senast på knockout i första ronden mot förre Europamästaren Rodriguez. Men det var en dålig Rodriguez som har sett sina bästa dagar. Och Bruno har bestämt för att gå ut hårt. Det är ingen överraskning. Lillen agerar lite tafatt här i början utav matchen. Och där kommer vänsterjabbar från Bruno. Han har redan träffat Lillen 2-3 gånger. Och Lillen ser just nu lite rädd ut och överraskad. Lillen måste röra på sig mer. Vänstersving som går in. Och här gäller verkligen för att kunna hålla ut så att han kommer över den här anstormningen. Lillen måste hela tiden stoppa honom innan han har hunnit kommit in och börja slå. Han måste ligga före med vänstern hela tiden. Jag tycker att Bruno får in sin vänster jag blir lite för lättvindigt. Jag tror att Lillen har kommit över den första chocken här nu och kan börja sakta arbeta in sig på med raka långa slag. Det var hans första någorlunda attack, en lång rak vänster. Men man kan inte se på Bruno att han på något sätt är träffad.
Nej, jag förstår inte varför Lillen låter honom komma den här 10 centimeterna som behövs. Han måste jobba mer med vänstern Lillen om det här ska gå vägen. Och så går han in i clinch. Lillen för att förhindra boxning. Han behöver vila. Och Lillen ligger väldigt farligt med långt ner med vänstern. Och det, jag att det är lätt, men det är, det finns stor risk att, han, att en rak höger från Bruno går över den här lågliggande vänstern och träffar på Lillens haken. Halv minut kvar av den första ronden. Bruno ska vara långsam på fötterna därför att Lillen har inte rört sig särskilt mycket. Håller inte igång. För det är sagt så att alltså Bruno är egentligen ganska långsam på fötterna. Ja, ingen av de här två boxarna är speciellt snabba. Men jag förmodar att de är väldigt mycket starkare än vad som kanske är normalt. Och tyngre dessutom. Poängdomarna. Det är alltså en svensk ringdomare och så är det två poängdomare, en från Belgien, en annan från Italien, sätter poäng till 10. Och den här ronden har ju Bruno vunnit med 10-8, Roger. Så pass klart som 10-8 har Bruno vunnit den här första ronden. Ja, det tror jag också. Här ser vi att Lillen försöker, men han blir träffad och han fick in en lång, men Bruno kom efter med en kombination vänster-höger och fick ett ordentligt övertag. Andra ronden. Jaha, vad har Leo Väinänen sagt? Du måste hålla honom ifrån dig med arbeta med lång rak vänster hela tiden. Ja, vad han har förmodligen sagt till honom att jobba hela tiden, att slå, arbeta med händerna hela tiden. Inte gå och titta, gå inte och vänta. Och försöka ligga steget för. Och nu ser han, Lillen är mycket, mycket aktivare nu. Frank Bruno här imponerar med sin raka vänster. Att trots sin att han är lite kortare så ligger han så pass långt inne att han träffar nästan med varenda slag. Ja. Och vi kan inte märka här att Lillen har en överlägsen räckvidd. Han har inte kunnat utnyttja det nu. Nej, och det ligger ju framförallt i fötterna att han står still när han slår. Frank Bruno rör sig ett par decimeter in hela tiden för varje slag. Och det är i princip bara det som behövs. Sätta fart på fötterna, men blir plötsligt stillastående. Och nu sitter vi och längtar att han ska kunna svara någon gång här med en höger. Han kunde landa en höger här som kunde göra Bruno lite betänksam. Skaka honom. Ja, det är djupt beklagligt om man tillåter Frank Bruno att låsa fast honom så här och sätta igång och böka. Jag tror att Lillen framförallt tjänar på att utnyttja sin räckvidd och sin längd. Oj. Var det höger för första gången i matchen? Ja, det var en bra vänsterkrok och rak höger. Och då är det lite över en minut kvar av den andra ronden.
Det är en halv minut kvar. Det är nu 15 sekunder. Och under den sista minuten har Lillen varit aktiv och även träffat, som ni har sett, med två vänster och till och med två höger. Och vad tror du att domarna sätter på poäng här? Jag tror kanske att de skulle nöja sig med ett 10-10 här. Inte 10-9 för Bruno? Möjligtvis att han var lite aktivare i början, men jag tycker Lillen kom igen så pass bra i slutet av ronden. Ska vi kalla den för oavgjort? Vi ser här när Lillen... Det var när han slog in sin vänsterkrok och rak höger. Vi sätter oavgjort då. Ja. Bruno leder alltså, vann den första ronden klart. Kanske 10-8 hos domarna. Ja, nu ska vi hoppas att Lillen inte har börjat bli trött. Och man kan tänka sig att han har fått lite självförtroende efter den sista slutminuten i förra ronden. Här är den tredje. Så att Lillen börjar alltid ronden med att försöka jobba med vänstern. Men sen, ju längre det tycks gå, ju mer bök blir det av det. Höger, och det gäller för honom att inte falla framåt, för då kan han bli träffad av kontringar, utan att hålla balansen så att det flyter. Jag tror att det är väldigt farligt också när Lillen rusar in med en uppekutt på det viset som man gjorde nu, och att det är väldigt lätt att han går på en kontring. Oj, det har träffat Frank Bruno ordentligt. Det stod väldigt högt upp. Jag tror att det stod i pannan någonstans. Reglerna här är, när det gäller räkning, ungefär som i amatörboxning. Så att man har stående räkning till 8. Blir det 3 nedslagningar i samma rond så bryter domaren, precis som i amatörboxning. Men om det blir ett par nedslagningar i varje rond så fortsätter man. Har han inte garden ibland lite för låg? Jag tycker osedvanligt låg garden. Jag har aldrig sett honom. Jag trodde att han skulle försöka gardera sig bättre. I och för sig så måste jag ju säga att när han går in i slagväxling så höjer han hela tiden garden, och han lurar en lite grann med att ha händerna ganska långt ner när han är lite grann ifrån Frank Bruno. Bruno får in rak vänster. Vi kan inte se, även om Lillen har varit lite aktiv då och då, vi kan inte se på Bruno i varje fall att han på något sätt är allvarlig, har blivit allvarligt träffat någon gång. Nej, jag tycker nog att Frank Bruno ser ut att vara mest fit for fight i det här läget. Oj! Där! En höger sving! Träffade på hakan. Lillen går i clinch. Oj. Han är allvarligt skakad nu, Lillen. Kan han rida ut den här stormen? Bruno... Han faller hela tiden, men där går klockan. Bruno har vunnit tredje ronden klart. Ja, såklart. Lillen var träffad i bakhuvudet skulle jag säga. Ganska högt upp, kanske tinningstrakten, utav en högerkrok från Frank Bruno som vi får se här nu. Där träffar han. Långt upp bakom örat. Men så följde han efter där på... Ja, precis. Så han tappar balansen där. Men räddar sig in i clinch. Där ser vi den första. Och så kommer den andra. Ja. Den tar bra. Ja. Två högersvingar.
det var inte så pass allvarligt så att inte Lillen har hunnit hämta sig under den här minuten. Fjärde ronden. Oj. Och Lillen går i golvet. Lillen kommer inte upp och är utslagen. Frank Bruno vinner i början av fjärde ronden på knockout. Frank Bruno, ny Europamästare. Lillen var chanslös, möjligen en oavgjord andra rond, men var i underläge redan från början och fick inkassera mycket stryk. Ja, Frank Bruno var hela tiden den mest aggressiva och mer målmedveten än vad Lillen var. Han verkar nästan lite paralyserad, Lillen, i det här läget. Ja, han såg väldigt spänd ut från början och lite fel och fundersam. Och var tydligen ändå inte beredd på att Frank Bruno skulle gå ut så hård. Han måste ha varit beredd på det, men det verkade som han inte var det ändå. Nej, han verkade faktiskt låst de första ronderna här. Den första, så det var inte många spel. Ja, där är också Lillen i ringen och kramar om sin besegrare. Och där sätter vi punkt för själva matchen. Jag ska försöka återkomma i Sportnytt med en intervju med Anders Lillen. Tack, Roger. Tack så mycket. Kväll Sportnytt ska redovisa den första allsvenska omgången i handboll och en del andra sportnyheter som naturligtvis har kommit helt i skuggan av EM-matchen i London. Och det är också i London, i Wembley Arena, som vi ska börja den här sändningen. I Wembley Arena där Anders Lillen Eklund mötte Frank Bruno. Och där 15 sekunder in på den fjärde ronden avgörandet föll. Det var då som Frank Bruno skickade iväg sina slag mot Eklund, slagen som fällde svensken. Ska vi se om det kommer några slag i den här sändningen? Ja. Skedet utifrån kontrollrummet. Vi får vänta lite. En höger snett uppifrån. En höger uppercut. Och så en snabb höger där. En vänster och ytterligare en höger. Och den fäller Anders Eklund. Uppercutten. Och så den andra högen därefter som får ner Lill. Anders Lillen. Så här är Lillen. Lillen direkt efter matchen, så här bara några sekunder efteråt, kan du berätta något om det? Ja, det är ju för jävligt att förlora. Det är ju ingen roligt alls. Han slog verkligen tungt hela tiden. Överraskande, tycker jag. Ja.
var inte med på att det skulle bli så tungt. Han slog hårt med både vänster och höger. Ja. Var han snabbare än du hade räknat med? Ja, godkänt snabbt då tycker jag. Ja. Det tycker jag. Har du någon känsla att du gärna skulle vilja ta revansch på honom? Ja, det är klart. Jag vet att jag kan vinna över honom, det vet jag. Men det får vi se då. Du tänker i varje fall inte sluta utan karriären i full gång ändå? Ja, än har jag inte funderat på det i alla fall. Nej. Leo, har du... Leo Väinänen har en sekund. Besviken förstår jag. Ja, mycket. Var det några taktiska misstag? Nej, vi hade lagt upp taktiken att han inte skulle stå ta emot de där slagen av Bruno och bomba in där. Men det höll inte. Bruno var mycket snabb och stark. Ja. Kan Lillen fortfarande utvecklas så att han gör en comeback och ska kunna förkovra sig som boxare? Ja, det tog man idag att han har mycket att lära fortfarande. Ja. Han har ju kommit en liten bit på vägen, men det behövs mycket mer. Ja. Tack Leo. Det var bittert, men Gävle ska ta revansch. Någon måste vinna. Ja, bra. Jaha, det var slut. Ska vi ha en slutminut med Roger Andersson? Få höra vad han menar med att vad Lillen har gjort för fel. Kan säga det. Vad det var för taktiska missgrepp. Eller om det Brymmer nu plötsligt var bättre än beräknat. Nej, jag tror taktiska misstag. Jag tror att Lille gjorde det misstaget att han väntade lite för länge. Bara, och jag tror att det avgjordes kanske de första slagen i matchen när Frank, eller Frank här, kom in och tog ett par träffar i början av matchen. Lille fick aldrig tillfälle att börja jobba med honom och kunna driva honom i ringen som han hade hoppats på och föra matchen. Nå, ska Lillen fortsätta som professionell boxare, vad säger du? Hade jag varit i hans kläder så hade jag tagit ett moget övervägande. Okay, tack Roger. Tack. Ja, som ni såg så stämde läpprörelserna och vad som sades inte särskilt väl överens. Det beror på att ljudet går en väg och bilden en annan, och därav den här tidsförskjutningen. Den nya Europamästaren Frank Bruno möter ni i morgondagens Sportnytt. Nu några övriga sportnyheter. Sverige leder...